Hej och välkommen till webbsändning med gemensam framtid som vi gör direkt ifrån Ekumeniska centret i Alvik. Det går också bra att titta på den här sändningen i efterhand via gemensam framtids webbplats eller via YouTube. Jag heter Susanna Järlund och jag jobbar med kommunikation för Svenska Baptistsamfundet och för gemensam framtid. I dagens program så kommer vi att prata med Karin Ingridsdotter som är student vid Teologiska högskolan i Stockholm. Och hon är också pastorskandidat för gemensam framtid och Missionskyrkan. Om du vill ställa en fråga under programmet så går det bra. Då kan du använda en knapp för chatt som finns i sändningsfönstret. Om du vill ställa frågor via mail så kommer vi inte att kunna besvara dem för sitt nästa program. Då är adressen live@gemensamframtid.se. Ja, nu ska vi alltså prata med dig, Karin Ingridsdotter från Teologiska högskolan. Och vi ska prata om kallelse. Mm. Det här med kallelse, det är alltså inte brev om att man ska till tandläkaren vi pratar om. Inte sån kallelse, utan det är en särskild kallelse till tjänst i församling eller samfund. Och jag tänkte bara fråga dig, vad betyder egentligen ordet kallelse i våra sammanhang? Ja, jag som kristen tänker ju först och främst på att alla människor är kallade till en relation med Gud, en samvaro med Gud, att Gud försöker sträcka sig ut och nå alla människor. Sen finns det också en annan typ av kallelse, alltså vi är uppenbarligen olika som personer, vi har olika gåvor, vi är olika och kanske passar bra i olika uppdrag eller på olika platser. Och jag brukar tänka att när man känner att man är riktigt rätt, när man är sådär i sitt esse, när allting går bra, då tror jag man är där Gud vill ha en, dit Gud har kallat den. Det kan ju vara olika uppdrag i församling till exempel, eller kanske olika yrken också. För mig är det pastor. Mm. Du känner alltså att du är i ditt esse nu? Jag är i mitt esse nu. Hur upptäckte du då den här kallelsen? Ja, jag var helt inne på en annan bana egentligen. Jag är uppvuxen i en missionsförsamling i Stockholm, Mikaelikyrkan i Skärholmen. Men hade aldrig tänkt på att det kanske var pastor som jag skulle bli, utan hade tänkt på allting annat kan man nog säga. Jag funderade på lärare och bodde i Uppsala. Och jag hade aldrig känt någon direkt oro, det finns ju mycket man kan välja. Men jag tänkte att när det är dags att visa Gud var det jag ska vara någonstans. Men så var det en natt när jag inte kunde sova och bara, det är ovanligt för jag brukar sova väldigt gott. Så jag funderar på det här, vad Gud vill ha mig någonstans. Och jag funderar på den här bibelberättelsen från Gamla Testamentet när Gud möter Elia. Och det kommer en storm och det kommer en jordbävning. Men Gud finns inte i de här kraftuttrycken. Så kommer en stilla susning förbi. Och så står det att där i är Gud. Och då funderar jag så här, tänk om det har susat ett bra tag runt omkring mig. Men jag har inte hört, för att jag är en sån person som har fullt upp, det är mycket som händer, mycket vänner och mycket aktiviteter. Så jag tänkte, Gud, jag kanske försökt visa mig att jag inte har hört, för jag har varit så upptagen och livet har bara rullat på. Men då är det ju tur att Gud känner oss så bra så han vet hur han ska kalla oss och att vi lyssnar. Och han vet nog att jag kan vara lite trög. Så då som en blixt från klar himmel så slog det ner liksom att du ska bli pastor, du ska jobba för utbredningen av mitt rike, för kyrkan. Först blev jag liksom jätteförvånad och jag tänkte liksom att hur kommer det sig att jag aldrig har funderat på det här förut? Men det kanske hade legat, det var för nära någonstans. Men jag fyllde som en väldig glädje, en väldig frid och en längtan efter det här. Och det här var en natt i februari någonting, så sen när det var dags att söka in så sökte jag teologi till hösten och ansökte också om att bli pastorskandidat i Missionskyrkan. Ja, men är det vanligt att personer som har pastorskallelse egentligen inte själva vill bli pastorer från början? Att man kämpar emot lite grann där? Så det finns nog alla typer av kallelseberättelser och kallelse. Det som du beskriver är ju väldigt bibliskt. Mm. Att Gud kallar människor och ingen vill. För de tror att de inte duger. Nej. Och den varianten finns självklart också. Mm. Finns det tvärtom då, att människor själva känner att ja, men jag skulle vilja bli pastor men inte tycker att de har hört någonting från Gud? Ja, absolut. Det finns det nog också. Alltså överlag så är nog kallelsen en brottning, tänker jag. Och beroende på hur man upplever sin kallelse eller att man kanske inte har upplevt någon tydlig kallelse så kan brottningen vara ganska olika. Jag vet, en del av mina vänner på TOS,
som kanske mer har haft en kallelse som har vuxit fram under lång tid, kan nog känna att är jag verkligen rätt? Har jag hört rätt? Eller är det här bara vad jag själv vill? Är det bara vad andra har sagt till mig? Jag som har en tydlig kallelseupplevelse vid en viss tidpunkt kan snarare brottas med frågor som känner att jag kan ju ingenting, och jag har dålig självförtroende, dålig självkänsla, fast jag är säker på att jag är rätt någonstans. Så brottningarna finns, men de ser nog olika ut. Men jag tänker samtidigt att brottningen inte bara behöver vara något negativt, för det är lätt så man tänker, utan att det finns något väldigt positivt i det också. Mm. När man ser tillbaka, även om det är jobbigt just då, så skulle man inte vilja vara utan sina brottningar, för det är då det händer någonting ofta. Det är då man utvecklas, det är då man går vidare. Mm. Och du nämnde just det här att det kan vara lite olika om man brottas. Jag tänkte bara nämna det här att det är om den 16-17 mars, det vill säga om 10 dagar, nästa helg, så är det ju kallelsedagar på Betel och Lidingö och Teologiska högskolan i Stockholm. Lidingö har då måndagen efter där. Hade du själv haft nytta av att gå på något sånt evenemang? Det var direkt för dig liksom, det här som kom till dig? För mig var det inte den vägen. Nej. Jag var inte på kallelsedagarna innan jag började på TS. Men jag vet andra som det har varit väldigt betydelsefullt för, och som har funnit sin kallelse den vägen. Och de dagarna verkligen mött Gud, och att det har sjunkit in sådär, men det är hit jag vill, och det är det här som är rätt, och det är det här jag vill studera och utvecklas i. Det är ju inte bara pastorskallelsen som tas upp under den dagen, utan det finns ju andra saker man kan vara kallad till. Ja, precis, absolut. Det är ju diakon bland annat, missionsarbetare, och på Betel vet jag inte riktigt vad de... Musiker, ja, kan man läsa också, tror jag. Församlingsmusiker. Det är ju också så att det teologiska programmet, det är ju öppet för alla som har behörighet. Men du nämnde ju också att du samtidigt ansökte om att bli pastor. Vad är det för process man går igenom då? Ja, i Missionskyrkan så är det en speciell antagning till att bli pastorskandidat, som det heter. Du kan ju läsa en teologisk utbildning, en kandidatexamen eller en magisterexamen utan att bli pastor också. Men vill du bli det så ansöker du till respektive samfund. Och då är det en process där med intervjuer och brev och referenter som man går igenom. Just det. Hur kändes det för dig? Jo, jag var så säker på att jag var rätt. Så jag var inte nervös på något sätt, utan jag längtade efter att... jag minns när vår kontaktlärare där, Rune Vedalén, ringde och sa att jag blivit antagen. Det var förstås en lättnad. Mm. Och jag var väldigt glad. Och det är så fortfarande. Nu ordineras jag i vår, så jag är klar med utbildningen nästan. Och det är klart att under tiden, ibland är det jobbigt med att plugga och ibland är det jobbigt med tentor. Men den här friden och glädjen som jag upplevde i det kallelsemomentet har varit kvar hos mig, och snarare vuxit till en stark längtan att få komma ut och arbeta. Mm. Ja, vi ska ta och avrunda där lite grann. Och vi ska också passa på att säga att nu under mars månad så har vi en insamlingsperiod just till utbildning, och det är med hjälp av de pengar som samlas in som vi kan driva de här utbildningarna vi har, teologi och musik och andra utbildningar vid våra folkhögskolor. Så vi vill uppmuntra alla att ge om man har möjlighet till detta. Och som en avrundning av programmet så har vi också bett Karin att leda sin bön. Så jag tänkte att du ska få göra det nu. Mm. Då stillar vi oss i bön. Ja, tack Jesus för att du kallar oss. Tack för att du kallar alla människor till en relation med dig. Att du söker oss. Att du vill vårt bästa. Att du vet vilka vi är och vad vi passar till. Tack Gud för att du också söker att vi ska hamna där vi passar bäst. I olika tjänster, i olika uppdrag, vad det än må vara. Du har skapat oss, du vet vår plats. Tack för att du kallar människor till pastorer, till diakoner, till missionsarbetare eller församlingsmusiker. Men också till så mycket annat som behövs i ditt rike. Också utanför kyrkan. Vi ber för kallelsedagarna på Teologiska högskolan, på Betel, på Lidingö. Att de ska bli till välsignelse och att många ska finna dig där. Kanske att det kan bli en början på någonting nytt.
Amen. Nästa veckas sändning, då är det Ekumenia som håller i den. Och vad de ska ta upp, det får ni se om ni tittar nästa vecka. Om 2 veckor är Gemensam Framtid tillbaka igen. Och då är det Lasse Svensson som ska prata om resan till Israel-Palestina med Diakonia. Kom och se, som kommer att ske här i slutet på mars. Ni är välkomna att vara med oss då igen. Tack så mycket för idag.